Jag simmade lite närmare. Den tredje sa som så: hej då mor och far, vi kanske ses igen. Nu ger jag mig av med båten till Bohuslän. Och löpet i Svenska Räkbladet, det lockar med fetstilta ord. Så räkan hon visar sin mamma vad som i Räkbladet stod. Det stod så här: västkustromantik, båten går i rörelse. En karl från Göteborg kan locka dig ur ditt skal. En karl från Göteborg kan locka dig ur ditt skal. Ja, och i Pokémon-tider som dessa så har jag tagit med mina egna Pokémons. Och de här Pokémonsen kan man spela på, det ska jag göra nu. Kommer nog aldrig att glömma